Ja, det gjorde hon. Men hon har tagit bort den nu. Hej då. Hinder nummer 4, vedtraven. Då har vi målgång. Bra, Hanna! Jag är tvungen att gå ut och titta på mitt barnbarn här, vet du. Hanna Nilsson passerar wine-låda och går mot vattnet. Hanna Nilsson där barnen springer. Det har inte varit så stora möjligheter till träning här nu eftersom vintern måste sova. Hanna Nilsson passerar vattnet felfritt och går mot Järvisocken. Bra, Hanna! De har med sig 53,6 straffpoäng. Inte de kommer. Sitt. Hanna Nilsson hoppar oxen felfritt och är på väg mot Perssons lada. Bra, Hanna!